morgon. Idag så är det torsdag och jag har vaknat för en liten stund sedan. Jag sitter lite med mobilen och ja, nu tänkte jag försöka redigera lite. Men idag så ska vi springa med jobbet och sen ska jag och Kristina fortsätta rensa mina kläder, vet jag. Så ja, det är typ det som kommer hända idag, så får vi väl se om det är någonting mer som händer. Men nu ska jag gå till datorn och redigera. Nu så har jag suttit och redigerat rätt mycket. Jag har kommit typ halvväg. Men nu ringde Julia mig, så nu ska vi spela lite. Såklart jag måste spela med dig. Jag vill inte missa det här. Men där nu. Nu ska jag bara få allting till att stå där det ska stå. Ja, men det var den jag också fick upp innan. Men nu kunde jag komma in, verkar det som. Nu så har jag tagit på mig. Jag tog på mina gympakläder för vi ska ut och springa. Och sen har jag packat på mina vanliga kläder här. Och springskorna. Jag har skrivit iPaden, den ska packa ner. Jag ska sätta igång så jag har på hörlurarna. Och taxin kom nu så jag har lite bråttom. Men vi ses igen när jag är på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet, eller jag kom väldigt länge sedan. För att när jag kom så blev jag jätteledsen för att typ jag blev det. Och sen så skulle vi ut och springa och sen så fick jag jätteont i min fot. Och då gick vi och gungade istället. För jag har fått typ, vad heter det? Men det skoskav. Ja, skoskav av skenan. Så då gjorde det lite ont. Och nu har vi ätit. Men typ nu är detta rasten. Och sen filma. Jag tror ifall Jesper känner sig råd. Nu så är rasten slut. Och jag fick en klubba för att jag har klarat. Jag ska få två klubbor för jag har klarat två dagar i matsalen. Så egentligen är det en tablettask, men vi körde två klubbor idag i alla fall. För att jag inte är här imorgon. Va? Jag vill ha den andra. Sen när denna är slut. Så jag hinner, för de tar lite tid att äta upp. Men nu så ska vi filma lite. Jag håller bara på att tömma mig. Så nu ska vi filma och vi ska filma någon annan så att ni kan inte vara med på det. Nu så har vi filmat och sen så skulle vi lära typ de andra personalen hur man redigerar. Och sen så typ gjorde Danny typ någonting med mig så det blev jätteroligt. Så jag typ bara flygde fram och bara, alltså det skulle vi ha filmat. Ja, men nu så har vi i alla fall haft roligt så nu ska jag åka hem. Det har blivit en sådär vlogg här på jobbet, men ja, ibland händer sånt också. Det började att det inte var så bra, men sen pratade vi om det och då kändes det bättre. Fast Louise, om man tänker efter, jag har faktiskt blivit bättre på att prata. Ja, jag vet. Det är för att man måste träna på att bli det. Och då måste man göra det. Men jag har ju gjort, för innan så blev jag ju bara ledsen och aldrig sa någonting. Nej. Men det är för att vi har tränat varje gång du har blivit ledsen. Och så säger jag så här, men Karo, vad är det? Prata med mig, prata med mig, prata med mig, prata med mig. Och så säger jag, men vad är det som är mest jobbigt nu? Ja, men vad är det som är mest jobbigt nu? Och så är det, vad är det som är mest jobbigt nu? Och så så tränar man på, vet du vad? Nu känns det bättre när det vi har pratat. Det som är det svåraste är att säga varför man är ledsen ibland. Alltså så här, verkligen så här, vad är det som gör mig ledsen? För ibland så säger du liksom, nej men allt är så jobbigt och allt är skit och allt är bra. Så då är det bättre att liksom fråga, men vad är det som gör dig mest ledsen? Så får man liksom reda på lite vad som är mest jobbigt. Nu så har jag kommit hem från jobbet och alltså, allt är jobbigt idag känns det som. För nu när jag kom hem, alltså jag skulle egentligen till tandläkaren imorgon. Fast det är en tandläkare jag inte känner. Så det är rätt skönt att slippa. Men alltså, det är jobbigt att det ändras. Men nu ska jag till tandläkaren i Knäred istället. Där jag brukar vara. Men
det som är så jobbigt är att mamma bara, ja men du ska träffa den du brukar. Jag bara, nej det är inte den jag brukar, utan det är den Mickan har haft liksom. Jag tycker inte om när mamma blandar ihop mig och Mickan. Alltså just nu är det så jobbigt. Alltså jag tror bara hela denna dagen är jobbig. Alltså jag tar fram min telefon och så såg jag att jag har 3 missade samtal från min kusin Danny. Och jag blev så glad, för jag trodde att han typ skulle säga att han var i Sverige eller att vi snart skulle träffas. Men det var bara hans telefon. Typ som hade ringt upp utan att han visste det, för han var på jobbet bara. Och alltså, det är nu jag verkligen saknar dem i Danmark. Alltså, det är inte jättelätt. Alltså, hade färjan gått från Varberg så hade jag kunnat åka över Näsom. Men nu går inte färjan från Varberg utan från Halmstad. Och för att komma med färjan så måste man köra bil ombord. Så därför är det inte lika lätt för mig att komma över. Så det är jättejobbigt. Tandläkaren känns i alla fall bra, för att jag har pratat med mamma igen. Och det är till Jessica jag ska. Och det är hon jag brukar vara hos. Det var bara mamma som hade blandat ihop. Så det känns bra. Och det är Jessica jag ska till. Och hon tycker om. Men nu är det bara jobbigt det med Danny. Jag ska göra någonting nu. Jag får se. Nu, alltså mitt huvud är bara kaos just nu. Men nu ska jag och Kristina fortsätta att rensa bland mina kläder. För jag hade lite kläder här nere också som vi plockat undan. Så nu ska vi gå igenom det. För, ja, det är kaos med mina kläder. Åh, den här! För vissa kläder här så är det ju ändå... Ja, den kan du ju behålla. Det är ju min sån fina, jag trodde vi hade slängt den. Ja. För det är väl min storlek, eller? Vad står det på? Ja. Och detta, ner här. Nu så har vi precis varit... Vad heter det här? På Röda Korset. Och lämnat alla mina kläder för att de i Ukraina ska få dem. Eller inte alla mina kläder, för jag har kvar några. Men alla de vi har rensat ut. Och det känns typ snällt att göra det. Så typ mitt hjärta känns väldigt snällt just nu. Ska du vispa? Ja, men det kan jag ju. Kan du den? Det är min tur. Ska du ta plättgärdet eller? Ja. Ska alla ha plätt eller finns det snacka på tomaten? Nej, vi har plättat till alla. De är goda de med hela med. Nu så har vi ätit och nu så ska jag ringa min syster och prata lite och ja, får vi se vad jag gör sen. Men jag har, alltså den här dagen har varit så, jag vet inte vad jag ska säga, men jag har varit mycket ledsen idag och allt känns jobbigt, men jag är ändå lite glad och och det har varit mycket sånt, så det blir lite jobbigt. Men nu ska jag i alla fall ringa min syster. Nu ska jag klippa ut öron. Men det har hänt en del, för jag ringde min syster. Och vi pratade väldigt länge. Och sen så skulle jag ha den här nya medicinen. Och det är för att jag typ ska sova bättre. Men det som är så jobbigt med att den är ny är att det är jobbigt att få in den i munnen, för att ja, men allt det här med hur det smakar och att det är något nytt som ska in i min mun liksom. Och då blir det jobbigt. Men jag lyckades, så nu har jag tagit den. Så nu skulle jag bara ta det lugnt på rummet en stund. Men ja, den här dagen var väldigt kaosig.
Och därför har jag inte filmat så mycket, för jag har varit väldigt mycket ledsen men också lite glad. Och liksom, det är svårt att filma när jag blir ledsen. Jag hade gärna filmat det och haft med det för att visa er. Men när jag blir ledsen är det ju inte direkt att jag tar fram kameran och bara, åh, nu är jag ledsen, nu måste jag filma. Då är det så mycket annat att tänka på liksom. Men ja, vi får väl se hur den här vloggen blir. Ni får jättegärna klicka på tummen upp och kommentera gärna om ni också har typ såna här dagar när ni tycker att typ ingenting funkar. Dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!